Vem kommer att vinna? De är sida vid sida. Och nu, mina damer och herrar, fortsätt att applådera. För det här kommer bli jättetufft. Vem som kommer att vinna den 67:e upplagan. Och nu har de 15 sekunder på sig att slå rekordet. Det kommer de inte att göra. Men de kommer att nå en tid under 30 minuter. Hej, jag kom in. Du behöver inte ta av dig på skorna, utan kom in bara du. Ska vi sätta på kaffepanna? När du ringde så började jag väl fundera på lite grann vad jag kom ihåg. Egentligen är det ju inte så hemskt mycket. Och jag har inte några många bevis på det heller. Anita Willman har simmat Vansbrosimningen 26 gånger och varit mycket engagerad i simklubben genom åren. 1956 så fick hon frågan om att vara kranskulla och hon tackade ja. Det enda bevis hon själv har kvar från den tiden är en gammal bild. Jag var väl lite fundersamma när jag var kranskulla, för jag hade ju en syster då, som var tränings. Vi trodde ju att hon var äldre, att hon skulle få det, skulle vara. Men du vet, jag var ju i vattnet jämt. Jag låg där nere vid badplatsen från morgon till kväll. Och som tur var så fick vi bulla och mjölk utav barnens dag nere vid badplatsen. Så jag gick på morgonen och kom hem på kvällen. Det var väl egentligen, man tyckte det var stort. Jag var ju inte 56, jag var väl inte men 12 år. Så jag kom ju ihåg hur tung lagerkransen var. Den var jättetung den, så man skulle lägga på den. Det här är allting jag har till kort. Och det är bara ryggen på mig. Men det var ju inte så förr. Det var ju inte att man skulle ta kort på allting. 21 simmare kom till start. Göran Åberg från Örebro simsällskap och Elsa By från Falun har för alltid skrivit in sig som de första segrarna i Vansbrosimningen. Anita Willman blev Vansbrosimningens första kranskulla. Allt hade sin start vid Plasket, som skulle bli målområdet för Vansbrosimningen. Hit gick Vansbros ungdomar för att lära sig simma och ta sina första simmärken. 1949 så diskuterade simsektionen i Vansbro AIK idén om ett simlopp i älvarna. De bestämde sig för att starta en propagandasimning utan tidtagning och utan placeringar. Och året efter så genomfördes den allra första upplagan av Vansbrosimningen. 6 år senare, 1956, sanktionerades Vansbrosimningen av Svenska Simförbundet och blev en officiell tävling. De 4 första åren i Vansbrosimningens historia stod Sven-Erik Färneborg som segrare. Ur boken Eldsjälar och svartvatten av Åsa Larsson kan vi läsa Sven-Eriks egna ord. Jag och Mats Kvarfot, som var tävlingsmänniskor, ville ha tävling från första början. Och så blev det väl ändå, mer eller mindre. Anselius kom med förslaget att vi skulle simma under Vansbros 6 broar. Under vintern kedjemätte vi hela sträckan genom att gå den på isen med ett 100 meters band. Vi fick det till 3300 meter, vilket senare justeras till 3000 meter. Du kommer ifrån? Uppsala. Uppsala. Ja. Vet du att den enda som har vunnit i Vansbrosimning kvinnliga, det är, hon är från Uppsala. Och hon vann, hon tog också världsrekordet i Uppsala på 1500 meter. Margareta Reine. Mats Kvarfot var en av de som skapade Vansbrosimningen och var aktiv som ordförande i föreningens styrelse. Mats var på alla sätt en eldsjäl och brann för att Vansbrosimningen fortsatt skulle utvecklas och vara en viktig motor för bygden och föreningslivet. 1967 kläckte motionären Lennart Håkansson idén om den fyrklövra motionslopp som senare skulle bli en svensk klassiker. Tanken var då, precis som nu, att ge människor inspiration och motivation för att motionera året runt. 1971
fick Håkansson gehör för sina idéer hos Mats Kvarfot och hans kollegor på Vansbrosimningen, och en svensk klassiker blev verklighet. Det här var en stor bidragande faktor till en märkbart större ökning av antal deltagare i Vansbrosimningen och har allt sedan dess ökat från år till år. Ser du att det är en pojk som sticker upp huvudet bakom oss? Anita var väl också kranskulla ett år. Hon var nog före mig. Berit Brandt är en av de som varit funktionär under Vansbrosimningen i så många år att det knappt går att räkna. Hon har dessutom genomfört Vansbrosimningen ett flertal gånger, men är i själ och hjärta framförallt en skidfantast som åkt Vasaloppet över 35 gånger. Ja, det här är simmarstarten där under bron. Bron som går över till Rålasågen. Här startar de och sen ut i älven. Nej, men titta, Vansbrosimningen 59 har jag skrivit. Ja, då är det så. Då är det ett år före. Det här är uppe vid simmarstarten där. Före simmarstarten 59. Det är Oskar Viker. Han är far till Ulla som står längst till höger och jag i mitten. Och vi håller på att smörja in oss. Inom ullfett. De kunde strö sågspån utanpå. Så det var som fiskfjäll som låg kvar utanpå huden då, vet du, i den här kladden. Och gissa, det satt i veckotage där fast du badade och badade bastu. Så, ja, det, du frös inte på en hel vecka efteråt. Det var väldigt effektivt det. Och det luktade liniment. Jag vet inte vem som kom på det. Och vi gick på det. Segrare Håkan Bengtsson. Stockholmspolisen kunde vara det han tävlar för. 1960 var Berit kranskulla och tog emot deltagarna på målbryggan. Det här året var det 14 grader i vattnet. Och när Lassar Stig Eriksson från Lima simmade i mål var han väldigt frusen. Stig som inte var den som var den klev därför i en pannmur med varmvatten som stod rakt över öppen eld. Berit minns Stig och året som gav upphov till hans smeknamn, Grytan. När han satt i Grytan. Ja, det var William Nilsson som värmde vatten åt han. När han kom på land, så då fick han krypa ner i det vattnet då. Han var ju så mager, han var senig, vet du. Men han var ju seg och klart han frös. Han hade ju ingen hull på sig. Det var riktigt. Jag var där många gånger och simma. Oho, ja. Stig, vilket lopp i ordningen är det här? Det är det 42 om jag räknar med de tre extra Vansbrosimningarna. Så är det 42. I vilken ordning var det här nu, Stig? 43. 43, vi gratulerar. Tack så mycket. Tänk alltså ställa upp i år igen. Ja. Och det är vilket ordning i år? 45 gången. Det är 45 gånger. Ja. Hur tror du att det kommer gå för dig idag? Jo då, det är så idealiska förhållanden så det måste gå. Och du har våtdräkt på dig? Ja, jag tar den när jag är så sen att simma så man får hålla på så länge som man blir kall. Så du tycker att det är bra? Ja, det är det enda som hjälper, men det är klart man kan frysa också. Men man är lite bekväm att man vill att det ska vara skönt också. Du har simmat Vansbrosimmet innan, eller? Det är långa alltså? Ja, det har jag gjort förut. Hur många år då? 43 år, men 46 gånger kan jag säga. Ja, det var tre extra som det var inställda för klassikern så fick vi simma på lördag. Så då blev det tre extra, men 43 år är det. 43 plus 3 kan man säga. I år har du valt att simma millenniesimmet, varför det? Ja, jag ska vänja vid den här våtdräkten också. Jag har inte haft på den än i sommar. Så det är lite övning bara. Ska du simma på söndag också? Ja. Så det här är bara uppvärmning? Ja. Hur fort kommer det gå då? Nej, det kommer inte att gå någon fort. Huvudsaken man mår bra.
Lassar Stig Grytan Eriksson genomförde sitt sista lopp 2004 och är därmed den person som genomfört flest Vansbrosimningar i rad. Efter sista loppet, då 80 år gammal, blev han medtagen och kollapsade på målbryggan. Till er som har varit lite enkliga för hur det gick med Stig. Han var mycket, mycket, mycket trött. Men jag har hört hans karaktäristiska skratt redan. Stig återhämtade sig snabbt, men lät därmed hälsa att 50 genomförda lopp kändes som ett jämnt och bra antal. Stig återvände som en trogen besökare i publiken så länge han kunde. Våren 2016 avled Stig Grytan Eriksson, 92 år gammal.